Oh, what up, motherfuckers? Välkommen tillbaka till en ny video. Nej, ma. Idiot 1. Idiot 2. Hej! Tjena, vad heter du? Albin. Duktig. Albin. Vad heter mamma? Mamma. Nej, det heter hon inte. Ja. Vad heter hon? Vad heter pappa då? Pappa. Vad heter han? Pappa. Vad heter han? Pappa. Kim. Kim. Klara. Ja. Klara. Kappa. Klara. Kappa. Stoffe då? Porsche. Porsche. Ja, han är en riktig Porsche-kille. Ja, nu är jag hemma i alla fall. Leder som fan. Jag har precis varit och tjackat nya färdiga till 126an. 126an, om ni inte vet vad det är förbi så är det ju den jäveln som står här. Sen har jag köpt en Calendo-vägen och står här. Cab. Ja, men där inne står han, 126an. Den ska vi igång med idag. För nu är det så att jag har fått höra att det kanske är lite Ringnes Ronny i Mora på lördag, så kanske man måste dit. Och jag har ju rasat bak axeln på 124, så då måste jag igång med 126. Men nu ska jag äta lite mat. Hamburgare. Jag ska lära dig en sak som man ska på hamburgare, det är stekt ägg. Glöm inte det. Laga mat, vänta på Stjärnlöv, sen jävla åker vi. Hej! Anlänt. Ja. Håll i. Ja, jag ska in. Håll i honom. Har du magväska då? Eller vad heter det? Becknar och väska. Det är en magkamera. Magdala? Magkamera. Ja. Oh, får man äran åka Stans Saber? Grundat. Ja, jag är inte klar med det där. Eller? Nej. Nej. Åh, fan! Vad är det? Åh! Det är bälte. Sen. Är du klar med det? Nej. Det måste slipa hela skärmen. Ja. Och slika hela där bak i bakluckan. Sen backa. Det är dags för surf. Så. Nej. Det stod ju där. Ja, det är för att jag köper ett manål. Ja, gör det. Nu ska vi åka och starta webben. Webben. Stay tuned. Hush, hush. Har vi en öppna här va? Ja. Ja, jag håller in här. Ja, okej. Jag ska loss. Du får henne. Vad fan ska jag göra? Nej, jag sitter bilen en stund. Finns ingen dörr på det här eller? Nej. Hallå? Ja, vänta, gör den här sysen. Good morning. Ja, har du vatten här eller? Välkommen. Vadå vatten? Du måste fylla på dunken med vatten. Glykol. Glykol? Jag har glykol med men jag måste ha vatten. Vadå? Uff. Det här är möglig. Vad fan? Vad fan är det då slängt in då? En möglig. På golven här. Oh. Fan fullt i ludd. Det är möglig. Jävla gött. Det är sjukt när man åker nära. Måste våta en bil då. Vad är det va? Här. Ja, vatten. Skurig. Vad fan har du slängt in i bilen? Slängde in lite skräp. Du får kasta den på vägen hem. Vill du ha kallt eller varmt vatten?
Jag ska ha mina... Kommer tillbaks med hans hand. Nej du. Hämtar du den här gången så kör jag till torget och bränner upp den. Det räcker nu. Fan, det man blir full hela nätterna här med bensin. Det luktar hela tiden. Ja. Fan, hur många liter det ska i den här? Ska jag hämta mer? Ja, ta lite till. Vatten. Det här han har läckt en jävla osa. Alltså. Helt rosa. Här tar jag på mig att åka hem till lite startknas då. Ja. Det blir pressade slangar och grejer där sen. När man ska på med. Och pressa. Ja, precis. Ja, man. Det är sån här snyggt skop i plåt då. Som Mella hade. Vi pumpar upp tankar och grejer. Måste stå och gå på tågården. Ja, ja, det ska lukta. Det rinner sen. Den ligger på ramen på den här. Ja. Nej, man tar ut dem här när det fortfarande är sån här går. Det är de riktiga rammen. De här byggda brukar man inte få stå på någon jävla trailer. Ja, det är inte kunna gasa med den. Det är bara svart på väggen då ju. Ja, de går ut så här bak. Ja. Ut mot väggen, ja. Fan, ska du lyckas pricka av det här? Ja, det är... Har du någon trapp där eller? Vad ska du göra med? Eller petflaska? Rätt. Har du ingen petflaska då? Dra den här. Fan, ska den där? Den här kan du kolla fel på bilen. Ja. En app du måste ladda ner. Har du en petflaska då? Alltså en kolaflaska typ. Inte så kolaflaska. Ska skära av. Jag har lagt den bara. Liten ratt eller tratt eller vad den heter. Åh, fy fan! Jag stänger dem upp på min hjärta. Mycket soppa i den här, eller? Alltså. Nej, jag läckte ju på golvet. Han börjar fylla nu. Det börjar ryka här. Ja, ta oss mot dem innan ska bli varm. Ska jag starta oss? Ja, det får... Nu börjar komma till filtret i alla fall. Ja. Startade någon gammal Everest förut så det går där. Alltså var beredd med jackan och säger om det slår eld. Nej. Nu kommer det start. Vad fan, sprutar du eller? Ja, jag sprutar lite. Ta mer. Du borde gasa. Jag har full gas. Ja, det säger. Passar det för fan med jackan? Ja. Ska pumpa lite luft i lufttanken, sen jävla åker vi. Håll i.
Vad? Lukta hela huvudet. Vad är det här då? Vad det luktar? Hur fan ska man sova i här? Vad ska... Ah, ska du ha den? Ja. Kommer inte någon annan att ha den. Måste jag åka bakom mig, men kommer säkert få sovsmorsk. Kan du åka med den här? Hej då. Hej då. Ja, jag ska åka till garagen, men hur fan styr han den jävla båten? Hör snart. Ja, nu har vi kört bort HGV-en till garaget. Det är lite pyssel med den i sommaren här, vi ska inte ut och åka nu. Ni har köpt ett nytt steg och grejer och grejer bort det. Men nu ska vi hämta 12-6an, ska ni få se. En bil som startar direkt eller vad. Det är inte skevan där eller. Så att nu ska vi åka lämna tillbaka den här jävla sportgolfen till farsan. Hämta Lamborghini och Stjärndöv. Men syns vi bort av 126an. Det är jävligt mörkt men det är som där. Vi hörs vid 126an. Hej hej. Turbo Club of Sweden. Alla Saab-åkare hade sånt i Karl förut. Ja, nu jävlar ska ni bara se på en bil som startar direkt då. Fast V90 i vägen nu eller? Ja. Gå in och flytta den, ja. Kan du köra ner den så? Ja, men då kan vi starta den då. Ja, vart fan sitter batteri och grejer på den då? Nu är det plus. Nej, då blir det nog tok eller? Nu snackar vi. Det är 126 inne där. Vad blir så antag där? Så. Så där. Rulla ner det med aset. Här. Jävlar ska du få höra. Vad fint mätarhus är jag nu? Ja. Jävla fint mätarhus nu. Kromringar och grejer. Just det. Oh la la. Åh. Oh. Luckan har varit på lut. Ja, nu måste jag fylla upp lite luft i den här jäveln här. Tank too low. Sen ska vi åka till garagen med den här. Så vi hörs snart. Hej. Mm. Det gick bra. Ja. Det är luft i grejen. Det är klent på luft här ändå. Jag provar att köra bort lite. Mm. Ska åka till garagen då? Nej. Man får lacka eller? Mm. Nu är vi tillbaka till limousin. Alla som tror att den är lackerad kommenterar det nu. Det är fan en månad sedan vi var här. 3 år sedan? Han kommer en bit på vägen nu. Är han klar tills på lördag eller? Fråga då. Va? Fråga då. På lördag ja? Ja. Ja. Fan nu är det snart lack ju. Det är bra att du kommer Kim, du kan montera tältet. Vart har ni det då? Ute. Ska du stå ute eller? Nej.
Kör väl upp han. Nej. Kör väl han drivit garage. Ja, det hade inte varit något problem hos mig heller. Nej. Pensla då? Nej. Pensla då? Ja, det går Leo. Rolla. Har du luft i den här jäveln då? Nej. Vad fan är det här till då? Är det dina eller? Nej. Jag hade ju gått och svetsa på dem där då. Ja. Har du sålt fasen eller? Ja. Då var han. Det har jag. Fan, nu är det ju för fan inte långt bort. Jag trodde aldrig att det skulle komma så här långt eller? Jag trodde det skulle se ut så här att dagen innan vi ska åka ungefär. Tror så mycket. Vad fan gör du med boende då? Har du kommit på något? Jag bokar snart hotell, ja. Till jag mig själv. Jag bokar lite. Ja, ja. Ja, så länge jag åker på bok på hotell så är det. Ja. Ja. Det blir väl att du sover in här, tänker jag. Nej. Ja, nu jävlar vi hemma i Sveg. Jag såg visfilmer när vi var och kollade på limon. Han ska lacka den jävla ikväll, men vi kunde inte stanna. Vi hade inte tid. Det är där jag vill skoka på älv. Nu ska vi lasta ut allting som vi har köpt så ni får se det. Stjärnor sköter kameran. Han har problem med händerna så han kan inte bära ändå. Fan, jag står i den där Austin Benz. Är den? Nej, vibbe tänker jag. Vad dåligt med sånt. Hä? Smörf. Här har vi köpt. Ja just det, sen är det DSP nu. Fan, vad är det här då? Det är väl bra. Nej. Kom igen. Här ligger det. Visst ja. Vad var jag vill ha mer. Så ut och hämta lite. Så. Det är 3, 6, 9, 12 här. Två sådana här. Och sen har vi 4 till här. Usch, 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 usch. Här. De här får fan duga. Fy fan vad det luktar när du rapar då. Vi ska in med... Skulle köpa sån här Arnold middag som jag har här. Sen har jag ju för fan 4 sån här 8 då. Skulle köpa fler sån här jävla Arnold middag men... Är det sån där från Ryssland? Så köper jag ingen sån. Så att... ja. Nu ska vi in med 126an då. Och så ska det fixas med den. Men... jag vet inte hur mycket jag filmar nu men... Jag tror fan det kanske räcker för den här gången. Nej. Det där fotter det. Jag tror fan det får vara nog, vet du. Eller om jag kanske filmar imorgon. Jag får se. Annars som inte filmar imorgon så tack för mig. Glöm inte att gilla och dela på mina. Hej då! Ja. Jag sa ju för fan godnatt nyss åt er. Eller hej då. Men någon grej, men nu måste jag fan köra in den jävla 126an. Vad fan, det är ingen luft här eller? Men ställ er där, vänta om vi vill se. Vad i helvete? Här skete. Biljävna låste.
Jävlar vad gött. Ja, fan, då har vi problem. In i helvete då. Ser vi har några jävla reservnycklar. Det har jag väl inte. Nej. Ja, fan. Åh, nej, då var det nog fan allt för den här filmen då. Får ni se när jag dyrkar upp honom eller någonting. Jag vet inte. Då åker jag hem och lägger mig. Hörs morgon. Hej. Ja, sådär då. Dag två. Min låsta nycklar. Jag prövar den här. Prova från nyckeln. Prova från 24. Det går ju på vissa. Det går på vissa av de här då. Nej. Ja, jo. Aning. Tebisen är inte så mycket längre eller? Det är om man kan bryta upp takluckan lite så man får in handen lite då. Så bara, åh! Fan förstöra takluckan, den jävla tjockskalle. Ja, men alltså inte mycket. Lite. Har du varit inne och kollat på ditt verktygssortiment hos dig någon gång? Ja, det är... Helt jävla sanslöst. Nej. Finns fan inte ens 13 ring där inne. Åh, det är inte heller i nej. Den där räcker inte in. Fattar man har fått upp takluckan så jag får in armen. Får inte upp den. Hur fan ska du få upp den? Ska du bryta sönder den eller? Ja, den går väl sönder om man bryter igen. Det är liksom en armlängd kvar bara. Får man in armen hit, då är man ju fan där. Du får inte tappa nyckeln här, för då är man ju riktigt rökt sen. Åh fan. Känns som en liten jävel, en lång armar. Där. Oh! Fan du, ska jag få lirka in lite mer bara? Är från er. Tar vi nyckeln. Vi ska på raggen igen. Bara den här då. Ser du, bara fördelar med att aldrig stänga takluckan. Ja, de har takluckan så. Alla bilar har inte det. Nej, de som inte har det, de blir kastade. Ja, men då så, då löste det sig. Så då, ska vi starta upp den här. Den här tog man igår, skulle in med den. På tiden. Det är gått helt vitt. Hör du? Standard. Levande. Nej, då är det så här. Nej, jag har inte gått dit. Asch. Va? Så det här batteriet. Jaha, hur fan ska jag få... Mm.
Det är det, när man är en sån där råklingar. Hard working man. Där kommer jag aldrig gå. Mår inte ner eller? Är det? Nej, jag vet inte. Vad säger jag? Lyser bort. Jag tror att jag lyser bort. Sklish! Nej. Jo, kanske. Håll upp nu. Polen har fått fel håll på den här jäveln då. Det andra då? Vilket andra? Är det likadant då? Han går inte ner eller? Fuck. Jag bara så jag kan köra ut skiten. Tre volt så. Va? Bra batteri. Ja, om det är inget... Någon täck kanske. Åker ner på MB Spring, inte heter Mora, vad fan det är som bestämmer. Mm. Alla andra är nötter de kan. Har man ingen 560 SL då behöver man inte komma heller. Skoja. Alla med Mercedes tycker jag ska åka till MB Spring mitt. Som Tom Aspan är delaktig polare till mig. Men nu räcker på den filmen, för nu ska jag ge mig högtalare och grejer. Det blir på nästa film. Så tacka för mig. Glöm inte att gilla, dela, prenumerera.
och dra åt helvete. Hej då.